Varmt välkommen till ett nytt avsnitt av Klart, strukturpodcasten om allsköns förenkling av arbetsvardagen med mig David Stjernholm som är struktör. Idag, låt oss tala om mål, om varför det är alldeles avgörande att ha dem lättillgängliga och hur vi kan lyckas med det. Musik. När det är som intensivast i arbetsvardagen och vi har många uppgifter på vår lista att välja bland, behöver vi göra det så lätt för oss som möjligt att prioritera. Förresten, uppgifterna finns såklart inte bara på listan, utan därutöver dimper de ner i ett eller flera mejl samtidigt. En kollega tittar in och ber oss om något, vi är på ett möte och får med oss en hopp nya uppgifter med oss därifrån. En vanlig prioriteringsfallgrop är att hela tiden göra det som bråskar mest först. Oavsett vad det handlar om. Eftersom det alltid finns saker som är brådskande tillbringar vi då våra dagar under ständig stress och press, så upptagna av att hela tiden göra allt som brådskar så att vi inte hinner göra de uppgifter som ännu inte är brådskande förrän de är det. Jag förordar därför en mer nyanserad prioritering där vi inte bara väljer uppgift efter brådskande utan också efter hur viktig uppgiften är, där vikten avgörs av våra verksamhetsmål. När vi väljer uppgift att göra härnäst, gör vi då i första hand de uppgifter som dels är brådskande, dels bidrar till de mål vi ansvarar för. Samtidigt lägger vi mindre tid på uppgifter som förvisso är brådskande, men som inte bidrar till målen, så vi får mer tid till uppgifter som är viktigare. Då behöver vi göra det lätt för oss att påminna oss om vilka mål vi ansvarar för, särskilt när vi har som mest omkring oss. För att slippa memorera alla mål placerar vi dem någonstans där vi lätt tittar efter vilka de är men var. Här är några idéer på möjliga platser där vi kan lägga våra mål så att de blir lätt sneglingsbara. Till exempel på en sida på intranätet till vilken du har en genväg i mitten av bokmärkesfältet i din browser där du namngett genvägen på ett sätt så att den sticker ut. Till exempel vänster hakparentes, vänster hakparentes, vänster hakparentes, mål, höger hakparentes, höger hakparentes och höger hakparentes. Kanske är sidan i själva verket en del av ert verksamhetsstyrnings eller performance management-system? Eller sitter du i öppet kontorslandskap har ni kanske placerat skärmar här och var där utfallsdata från uppföljningsverktyget visas och uppdateras i realtid? När som helst slänger du ett getöga på en av skärmarna för att stämma av hur du går, var ni står och vad som avgör om en uppgift är viktig eller ej. Eller ett kalkylblad med dina mål där du successivt lägger in utfallen för varje period. Eller en pdf med en bild från förra internkonferensen din chef visade när ni talade om målen för den närmaste tiden. Till bägge har du en genväg på en plats på datorskrivbordet där den sticker ut från mängden och syns lätt. Eller ett dokument i vilket format som helst som är namngivet på ett unikt sätt så att du hittar det direkt om du söker på nyckelordet som förslagsvis är MÅL. Eller en lapp rätt och slätt, fastnålad där du lätt ser den från där du ofta sitter och arbetar. Eller något fysiskt som representerar något eller alla dina mål. Vad? Ja, en legoplatta där du sätter legobitar vars storlek representerar värdet på utfallet för målet. Eller en glasburk med så många filtkulor i som värdet på utfallet. Eller en vajer längs väggen med så många vimplar på som värdet på utfallet. Eller något helt annat. Gör så här. Om du just nu skulle fråga dig själv vilka mål du har att uppfylla den närmaste tiden och du då skulle behöva anstränga dig för att komma på vilka de är, skulle du ha nytta av att göra dem mer lättillgängliga än de är idag. Tänk efter vad det oftast är när du behöver prioritera, det vill säga när du har att välja mellan många olika saker du har att göra. Hitta på var och hur du då kan placera målen så att de är lätta att ta fram just i de mest intensiva situationerna. Det är ett plus om de då sticker ut från omgivningen på något sätt så de lätt syns när du tittar ditåt. Eller gör det du behöver just nu för att placera målen där, eller lägg till en att göra-uppgift till din lista som innebär det du behöver göra för att få dem på plats. Om du gör dina mål lättsneglingsbara, när du som mest behöver välja rätt uppgift bland många, kommer du att lättare prioritera rätt. Det vill säga inte bara efter hur brådskande uppgiften är, utan också efter hur viktiga de är för dig, för målen och för verksamheten i stort. Du kommer att kunna säga nej. Ja och ja, men senare till rätt uppgift med större säkerhet och godare samvete. Var och i vilken form har du placerat dina mål så att de är lättsneglingsbara? Skriv till mig på David och berätta. Jag är säker på att det finns oerhört många sätt att göra detta på och jag är nyfiken på att höra hur du har gjort. Varmt välkommen att höra av dig. Min alldeles nyproducerade bok, Målmedveten, prioriterar rätt och Säg nej med gott samvete, handlar, som man kan misstänka av titeln, just om hur vi konkret kan göra för att ha målen som prioriteringsgrund istället för att prioritera efter bråska. Är detta ett ämne som intresserar dig? Ta en titt på boken och beställ ditt exemplar på Prioriteringsboken.se. Tack för idag och på återseende nästa vecka.